Så där, nu har jag hittat en hugad luktutvärderare här. Kan du presentera dig själv kanske? Ja, jag heter Sofia Kalmer, jag är fotograf och väldigt intresserad av trädgård. Så nu ska jag lukta på Anders nässelvatten. Det luktar faktiskt inte illa. Det luktar ungefär som nässelsoppa, inte som nässelvatten. Och jag vill bara intyga att det är inte jag som säger åt henne att hon ska säga det här. Det finns ingen hidden agenda. Det här är ett vetenskapligt test. Helt okej. Schysst.